Hit med pengarna för helvete! Pengarna! Du ska fram nu för fan! Skjut mig inte, snälla! Jag skjuter dig om inte pengarna kommer fram! Fattar du inte det eller? Stopp! Jag är Superman! Bevisa det då! Du ser ju att jag är Superman ju. Nej, du ser ut som en tönt! Shit! Hit med pengarna sa jag, fram med dem! Jag har inga kontanter, tar du swish? Stopp, jag är polis! Bevisa att du är en grisjävel då för fan! Jag vill ha 100 000 på swish! Men det är ju en gräns på 10 000! Tar du kort? Stopp! Jag har mina polare med mig här. De är Global Elite på CS, högsta level på WoW, Unreal på rankat Fortnite, Infernal Cape på OSRS och 10 000 timmar på Sims. Bööö! Oh, shit. Jag tar inte kort. Fram med mobilen och klockan då. Stopp! Jag är naken. Vadå? Den är 2 centimeter över genomsnittet. Hur vet du vad genomsnittet är? Varför har du stånd? Fan vad jobbiga ni är. Hit med allt du har då för fan. Okej, skjut mig bara inte. Stopp! Jag är Mr. Beast. En av världens största YouTubers. Och nu ska jag filma dig och lägga ut på YouTube så alla ser. Visst, jag visar ändå inte mitt ansikte. Kan du snälla ta av dig luvan? Nej! Fan! En sista gång! Hit med allt, annars så skjuter jag! Stopp! Vad nu då? Jag har faktiskt större vapen än dig. Mycket större vapen. Storleken spelar väl ingen roll? Så du säger att du har en liten... Okej, du vinner. Pallar inte längre. Tack så mycket för att du räddade mig. Ja. Alltså, det var bara för att jag skulle kunna råna dig. Så fram med cashen!